Sen har vi kommit till en Janmar. Det är en trefas diesel. Den är på 9 hästkrafter, 4,5 kilowatt. Den där köptes ner på Lilla Edet. Jag gav 1500 kronor, men så var ju generatorn bränd och den fick jag linda om själv. Skaffa spänningsregulator och det var lite mixter med den. Men så den har nog kostat mig 8000 i alla fall. Så den här ska jag försöka sälja då. För det är priset jag har gett eller lagt ner på den. Men det är ingen som har nappat på den än. Den är ju inte dum alls. Men vill ha lite, dra en 2-hästars motor. 3-fas motor om jag ska ha till något. Eller lite byggsåg eller så. Eller vinkelslip, det är inga problem heller. Så den är ju en bra sak. Det är ju lång, kan den ju köra långa stunder med också. Och den drar ju inte så förfärligt mycket. TDE 5500 heter den. 16 liter diesel går i tanken. Det är startbatteriet där också. Det är startmotor på 800 watt. Så den kan den ha till mycket. Det är ju bara det att för mig då så är den lite väl tung. Och sen är det bara två hjul där fram. Sen får ju lyfta den då. Så den blir ju lite tung och bökig. Men ska man köra långa stunder och köra lite någon 2-hästars motor eller till någon liten pump eller något sånt där, då går ju den här ypperligt att ha. Det är lite mellanvikten det. Jag vill inte ta med sig en stor som damme på ett par hundra kilo. Det blir lite väl för mycket. Det är uppe i en 200-250 kilo. Det är ju rätt onödigt faktiskt. Då duger ju med damme. Om man ska ha 3-fas och inte så mycket då. Så 4,5 kilowatt ger den. Ja, det var allt.